Radioprofilen Katarina Gunnarsson gjorde som många andra att lämna regn och rusk för en solsemester i Kroatien förra veckan. Men semesterveckan slutade i skräck. Och det efter att hon misstänkt att hon fått rabies av en vild katt. Men under onsdagen fick hon beskedet att hon inte fått rabies. Och passar nu också på att varna andra att man ska vara mer försiktig.